Varmt, varmt välkommen till Framgångspodden, Per Morberg. Ja, tack. Jag undrar hur, om den kameravinkeln är bra med tanke på att den är lite för hög. Det ser ut som en julgris när jag tittar upp. Jag tror du sa att jag såg ut som en gris. Nej, du är rätt så tjusig. Ja. Skulle du våga köra, jag har ju rakat hår. Skulle du våga att raka av allt hår? Jag har gjort det en gång. Jag gjorde det en gång på det glada 80-talet. Och det är en lustig anekdot. Jag har en väldigt god vän som heter Micke Drycker. Vi höll på att skriva pjäser och spela och sådär i vår ungdom. Och så var det midsommarafton och vi blev lätt beskänkta. Och han framförallt som inte är så van. Och så fick vi för oss att han skulle raka sig på huvudet. På fyllan och villan. Och så gjorde han det. Och så på morgonen när han vaknade så var det liksom, du vet, då det var hardcore. Det var skrubbat så här på huvudet. Alltså det var sår. Så han hade plåster på. Och han kom inte ihåg det där riktigt. Och han var så förtvivlad. Så jag sa det med att vi var så nära och så där. Så sa jag att, vill du att jag ska raka mig också? Så känns det bättre då? Så kan jag sympatiraka mig på huvudet. Och då gjorde jag det. Och så var vi båda två riktiga, riktiga tugs. Och sen åkte vi in, jag bodde i Mälarhöjden på den tiden. Så åkte vi in till Hornsgatan till McDonald's. Tror jag ska, eller hyra video eller sådär. Det var på den gamla VHS-tiden. Och då kommer vi två jättefina killar liksom. Micke Drycker och Per Morberg ur min gamla sketna bil där. Och då står det på löpsedlarna. Skinheads sparkar ihjäl. Har du promenerat en timme i morse? Nej, i morse hann jag inte det. Det var väldigt stressigt. Jag höll på att göra så mycket marknadsföring för den här boken. Och det är massa olika projekt i luften. Och därför så har jag inte... Men annars går jag gärna. Jag går försöker att gå en skvätt varje dag. Men nu är det ju skönt när det är så vackert ute också. Och lite varmare. Mm. Är det en grej som verkligen du har som nyckel för att känna ett bra lugn? Att du är ute och går i naturen? Ja, det är det. Mm. En sak som du och jag gemensamt, om man skippar gångbiten. Mm. Det är ju att jag har ju hållit på med MMA. Och du har ju varit riktigt grym på judo. Och en som jag tränade med ganska mycket, han var en av de bästa i judo faktiskt också. Mm. Hur kom du in på judo? Ja, det var när jag var liten och växte upp så fick man vid jul sportlovet kallades för när det nu infaller. Det är väl någon gång där på vårkanten. Och då var det såna här, det var gymnastik och det var rodd och det var simning och kör. Det fanns allt. Och så var det en symbol då för varje idrott. Och så stod det judo som jag knappt visste vad det var. Så var det som en rolig bild då på två pyjamasbrottare där. Mm. Så jag tog på mig min träningsoverall från fotbollsträningsoverall. Jag spelade i Kobran då i Hökarängen, Gubbängen. Och så gick jag dit och gjorde kullerbytte och sen blev jag fast där med den sporten i över 10 år. Jag tycker det är så, det är också för att jag är kanske äldre, jag tycker det är så trevligt med det här, till exempel brottning och boxning, även om boxning är så jäkla farligt. Så att det är, och judo. Men de här moderna kampsporterna nu som bara växer fram, de är så kolossalt jävla aggressiva och farliga. De skrämmer mig. Ja, men judo är bra. Ja, dels är det ju bevisligen, har jag läst en undersökning, att det är ju en av de absolut, jag tror det är 2 eller 3 på de mest fysiskt krävande i världen alltså. Då pratar vi om allt. Mm-hmm. Och brottning ligger super, super högt. Ja, brottning är också så jäkla jobbigt. Judo har jag inte kört, men alltså jag vet ju att jag tränade med en som har kört jättemycket judo och varit en av de bästa i Sverige i sin årskull. Mm. Men alltså hans handgrepp,
Det var helt brutalt. Alltså när han fick tag i mig, var han fick tag i mig i, då satt det som liksom en smäck. Du kunde bli någonting, för att han så, hans handstyrka i varje millimeter i fingrarna, det var så otroligt starkt. Men då tog han i din kropp, va? Alltså, för man har inte, ingenting på sig på sån här MMA. Nej, men det var ju, han tog i handen, alltså han tog inte min hand. Jag förstår, för att det är ju så mycket greppteknik, det är det. Otroligt. Det är starka händer och snabba händer i det. Ja, jag tävlade ju i MMA och var ju tävla VM. Det var ju typ 5 år sedan, så det var ju... Oj. Men då, jag tränade ju 10 år MMA, alltså bara på kul. Jag körde 5 dagar i veckan bara för träningen. Då tränade man ju brottning, thaiboxning och... Hur var din relation till din pappa? Min pappa försvann när jag var 2-3 år gammal. Så jag har ju saknat någon som körde runt mig på träningen och sådana grejer. Han körde runt mig på träningen jättemycket. Nej, det var bra. Jag älskar min pappa. Hur var det när han gick bort 2008? Ja, det var naturligtvis ledsamt. Det var ju... Inte så länge. Det var den varmaste dagen det året. Och, ja, han var 80. Prick 80. Och ett halvt. Och så årets varmaste dag det året. Så otroligt vackert. Han hade precis kupat potatisen. Mm. Och dog på farstun till... det hus som han en gång föddes i kökssoffan på. Så det var tråkigt men ändå vackert på något sätt. Har du träffat din pappa sen då? Ja, jag sökte upp han i... när min mormor låg på sin dödsbädd så berättade hon att jag hade en farbror i Skarpnäck. Så att då så... på vägen hem då från sjukhuset så ringde jag upp den här farbron. Ja. Och då kopplade jag, det ringde typ 118 kopplades dit och då svarade han så här, Patricio, och då sa hej, jag heter Alexander, jag är din brors son. Då kom jag i kontakt med... Men din mor är svensk och din pappa är då... Chilenare. Chilenare, ja. Chile. Mm. Ah. Chile. Chile. Chile, Chile. Chile, Chile, Chile. Chile, Chile. Ja. Så jag, ja, då kom jag i kontakt med han bor i Australien. Så att jag kom i kontakt med honom när jag var 25 och sen så åkte jag och besökte honom i Australien 3 månader senare och träffade honom där första gången. Så, och hur var det mötet då? Det är ju så här att man försöker att förminska saker ganska mycket. Eller så här, jag vill inte vara den här, du vet, när man åker den här tv-programmen, när man åker runt när och fjärran, och inte när och fjärran, men när man åker och ska hitta sin pappa och sen har man aldrig träffats någonsin och båda springer till varandra och gråter i varandra och berättar hur mycket de älskar och sen så kommer någon fin musik i bakgrunden och allt sånt där. Så att jag försökte mer hålla tillbaka allting, så att jag var rätt så här. Det var skönt att få en pusselbit. Jag har alltid hela mitt liv tänkt på vem man är, så det var skönt att få träffa honom. Ja, jag förstår det. Det är klart att det var. Har ni kontakt idag då? Han ringde mig faktiskt för en vecka sedan. Jag har inte pratat med honom på 10 år sen jag var där, när jag var typ 25-26. Sen har han försökt ringa mig lite där, men jag var inte riktigt mottaglig. Men du talar liksom fluently chili. Nej, tyvärr inte. Nej. Jag tar lite spanska kurser nu. Okay. Men tyvärr så gör jag inte det. Han ringde mig för en vecka sen och då pratade jag med honom. Och då, vi pratade engelska med varandra. Så att, hur gammal är du? 36. Okej. Okay. Ja, men det är speciellt. Framförallt när man blir pappa själv och ser tillbaka på sin barndom och de bitarna. Mm. Då dras ju allt upp. Jag blev pappa för 3 år sedan. Ja. Så att då dras ju allt upp igen. Med jag blev pappa när jag var 21. Ja, jag såg det. Det är ju så otroligt ungt. Du vet, man är barn av sin tid också. Det är så här att när... Ja, det händer så mycket idag och som man tycker är så konstigt. Och det är så betingat av hur gammal man är, hur länge man har levt. Ofta så tycker man att det är ganska banalt just med såna här saker som jag ju aldrig gör. Såna här typer av intervjuer och sådär, för att jag tycker det är så...
Vad man säger, vad man än vänder på sig, så är det alltid någon i det här nya mediasamhället som har någon åsikt om det. Det blir ett fruktansvärt rabalder och så ska man hålla på och tampas med de efterdyningarna. Trots att jag aldrig har gjort ett inlägg eller någonting i den, med den här eterdebatten som tydligen pågår. Tydligen som pågår. Ja, det är... Nej, men jag förstår jag tycker det är en jättekonstig värld och... Det är naturligtvis på grund att man är barn av sin tid. Jag tycker det mesta är trams som folk i din ålder håller på med. Och då sitter en 85-åring här och lyssnar på oss nu så tycker de också att det är fruktansvärt banalt. Så det är ju en tidsfaktor som gör var man befinner sig i sina tankar och sitt förhållande till omvärlden och medmänniskor. Det är så jävla enkelt. Det beror hur länge har du levt och vad har du varit med om. Vad tycker du är fel då? Världen just nu. Som du kände att du var med när du var ung. Nej, men det är ju hela den här. Det är ju den. Mm. Det är klart att vad är världen? Och fan, tjena. Jaha. Wow. Det här blir bara bra på YouTube. Det blir inte bra i radio. Nu kollar Per i sina händer, värt att veta för alla som lyssnar. Det ser ut som att du kollar på typ en iPhone eller en platta. Ja, det är duktigt. Jag sitter i mobilen hela tiden. Men när du var 21 år gammal, då hade ni inte så himla bra ställt heller. Nej, alltså... Då var det ju mycket kämpa om allt möjligt hela tiden. Så att vi har verkligen fått ihop det med åren, kan man säga. Jag läste att ni panta burkar, stämmer det? För att få mat till barnen. Mm. Det kanske är lite drastiskt, men ja. Inte långt ifrån i alla fall. I alla fall för att få upp till bensinpengar ibland. Det var inte så himla fett. Men det var fanns de som hade det mycket värre. Vi bodde ju ändå i villa. I fina Mälarhöjden. Mm. Så att. Men det, nu lyckas få ihop det. Men det är ju ändå. Det var inte mycket över, så att säga. Bor du där eller bor du i Stockholm eller bor du och din familj där eller vi, här? Vi bor i Spanien faktiskt. Ja. Eller vi bygger ett hus i... Eller vi hade planer på att bygga ett hus i Sverige. Det är bättre i värmen kanske. Ja, men vi tänkte bygga ett hus i Nacka faktiskt. Vi har ju bott in i stan och sen så tänkte vi... Jag kommer från Haninge i grunden. Mm-hmm. Men bygglovet har dragit ut på tiden redan något år. Och antagligen så är det väl klart om kanske något år. Så att det har varit riktigt... Grannarna har överklagat massor och bråkat med oss. I Spanien eller i Sverige? Nej, i Sverige. Okay. Vilket gjorde... Och sen blev Ida gravid, min fru. Och sen så blev det en jäkla... Ja, hade vi ingen trygg punkt så hade vi en lägenhet där och då kände vi att när vi behöver någonting så då köpte vi ett hus här istället. Så hittade vi ett mysigt hus här som vi kände så här, vi får testa härifrån. Och genom att det är en fördel med världen nu är ju att man kan ju göra ganska mycket digitalt. Mm. Och då testar vi att göra det. Hur kan du bygga hus då? Måste du inte jobba lite också? Jag jobbar ju nu. Nej, det gör du inte. Det är inget jobb. Har du ett riktigt jobb eller? Ja, det är en bra fråga. Men det är ju frågan vad ett riktigt jobb är. Ja. Jag är inte... Ida skulle ju inte tillåta mig att sätta upp gardinstången om man säger så. Så att på det sättet så är ju inte kvalifikationerna för ett riktigt jobb. Men du gör sånt här alltså? Nej, men jag har massa grejer jag gör. Ja. Jag är med i ett företag som heter Pensionera som har 70 anställda. Omsätter några 100 miljoner som jag har varit med och grundat. Sen är jag med i ett mediebolag, Framgångsakademin, Framgångspodden. Men det jag lägger tid på är Framgångspodden och Framgångsakademin. Så att det är ju, Framgångsakademin är ju där, det är som Netflix för kurser. Hur många är det som säger att vilka dåliga namn?
Vilka dåliga namn menar du? Namnet, just framgångsboken. Nej, jag startade podden något halvår efter, så tänkte jag så här att nej, men fan, det går ganska bra ändå. Det här var 6 år sedan. Jag ringde TV4 och frågade om jag får komma dit på en intervju. Och då så pratade jag med några redaktörer och då sa de så här, jag bara, vem är det? Jag bara, hej, jag ringer från framgångspodden. Det är ju någonting som har kommit till Sverige från USA här. Det här med att man pratar om de positiva grejerna. Och då sa de så här, vem är det som bestämmer vem som är framgångsrik? Fick jag så svar tillbaka och jag bara, oj, det är redan rökt där. Det är fakt. Och jag bara, jag kör på. Vet du en sak? Det är jag som bestämmer det, sa jag till dem då. Och då klickar de mig bara. Så att då kände jag att det var redan rökt. Och då var det så att det var jag som bestämde vilka jag ville fråga om de ville vara med. Så det är ganska många som på den tiden sa nej då. Men någonstans. Jag till exempel. Ja, precis. 6 eller 10 gånger. 6 eller 10 gånger. Mm. Men varje, det vet ju du också, varje nej närmare ett ja. Men nu är det ju för att... Hej, YouTube. Din bok är här. Och den måste vi prata om. Bok. Ja. Rosando. Ja, Rosando. Den rosa boken, den rosa kokboken. Berätta, Per. Antique Rose. Den handlar... Det står så här, Morberg lagar husmanskost 2. För bara direkt. Och nu är det här en dummy, så det ska ju präglas och bli lite snyggare och sjunka in och sådär. Och lite silvrigare. Då hade jag gjort alla strömmingar, kalopsar och vad är det nu? Vad är man har? Kåldolmar och alla de här fläskläggarna. Och så tänkte jag, nu ska jag göra husmanskost 2. Så började jag leta då. Då hittade jag väl i och för sig ett par stycken. Men alla riktiga godingar, de hade jag gjort i den här första då, som är babyblå. Den här är ju då babyrosa, kan man säga. Och då sa jag så här, ska jag inte göra... Överallt där det lever djur och finns växter och grönsaker, där finns det någonting som heter husmanskost. Och kanske ska jag blicka ut över Europa. Och då så blev det den här, Morberg lagar husmanskost 2, klassiker från Europas kök. Och det, då blev det plötsligt en väldigt frihet i den. För om man nu gillar ärtsoppa och kalops och stekt strömming med smör och allt det där, då kan man lika bra gilla penne salsicce eller spaghetti vongole eller molfritto, stek minuto och ja, nu om du vet alla de här som finns. Och så tänkte jag behöver inte absolut ha varenda land i hela Europa för att vara rättvis, utan jag tar de stora matländerna, Frankrike, Italien, Spanien, tycker jag inte riktigt hamnar där, men det finns en paella med som är fantastisk. Och ja, paella är gott. Det beror helt enkelt på hur bra skaldjuren och korven är, om man nu gillar att ha korv i. Eller kyckling och så. Så då har jag liksom grottat ner mig i det. Och då blev det ju naturligtvis mycket enklare. Då kunde jag börja om med nya strömmingar. Och, alltså de här som man gillar bäst. Och då blev det hela plötsligt lustfyllt att göra boken igen. Och samma knep och knåp. Samma stå hemma i köket på Tullgården och laga upp de här. För... tusende gånger är det nog faktiskt. Jag har nog gjort mer än 1000 rätter. Ja, det har jag definitivt i matprogram och kokböcker och i andra sammanhang. Och nu har jag gjort det igen. Börjar bli lite... Jag brukar säga att jag har ungefär gjort samma bok från början. Du har sålt den, du har paketerat den på olika sätt. Någon rosa, någon babyblå, sålt den igen. Hur många böcker har du sålt nu totalt? 1,3 miljoner böcker. Det är så jävla det finns visst någon Bergstrand som var bra stor på 70-80-talet. Hon lär ha varit i min klass, men hon höll på länge. Och sen naturligtvis Bonnies stora kokbok som har funnits i över 100 år. Men annars så är det ingen som har sålt mer kokböcker. Nej, det är så mycket böcker. Det är så mycket böcker. 1,3 miljoner. Otroligt mycket. Jag har gjort alla böckerna på Bonnies utom ett. En gång gjorde jag det på eget förlag. Jag försökte bråka med dem lite för att få upp Arbodet lite. Det gick så där, kan jag säga. Det är skönt att vara tillbaka på hos mästarna. Ja, men de är duktiga. Ja, skitbra. Du vet, jag käkar ju typ vegetariskt bara. Vad är dina favorit vegetariska rätter? Har du någon vegetarisk rätt i boken? Jag gjorde en helt bok, en hel grön bok. Den heter Så gott som grön. Det är en liten dubbeltydighet i det. Och där sitter jag i jättesnygg
three-piece suit och vattenkammat. Men i bröstfickan så sticker upp broccoli, blomkål och en morot lite så elegant som en nästup. Mm. För det är så långt ifrån snicka jeansen och halmhatten man kan komma i en grönsaksbok, vegetarisk kokbok. Så jag har gjort en sån och där är det massor med klassiker. Det är klassiker. Jag gillar jättemycket det. Men har du någon, om du skulle få säga två rätter som antingen finns med i din bok eller som du skulle säga så, det här är ganska enkelt att laga, det är gott, man får i sig protein i det. I den gröna boken? Eller alltså den vegetariska, inte den här nuvarande? Ja, om du har något vegetariskt recept får du gärna dra det därifrån. Men om du kan berätta om någonting som du tycker att man ska laga om man vill ha veganskt eller vegetariskt. Jag tänker bara för att jag har så himla svårt att hitta. Jag har ju käkat jättemycket kött i mina dagar. Jag har ju till och med tagit svenskt hamburgerrekord 2008. Så att jag käkade ju motsvarande 17 Big Mac på en timme. Så jag har ätit hur mycket som helst. Men sen så sved jag om för 4 år sedan. Då vet när man var 18 bast och trycker i sig 20 råa ägg på morgonen. För man tror att man ska bli stålmannen och sånt där. Mm, mm. Men sen nu så. Men det är ju mer utmaningar med att äta god varierad mat när man begränsar sig så mycket att man plockar bort allt sånt. Så att, varför ska du gå från 17-20 hamburgare och 10 ägg till att bara äta grönt? Går det inte att hitta en kompromiss? Är det inte det livet handlar om? Att hitta en balans i tillvaron där man kanske äter en köttbit någon gång var 14 dag och väljer en bra och Jag har i början så skulle jag kunna ha gjort det. Jag så kollade på TV4 faktiskt. Och då var det någon som kom dit upp som sa så här att om det är så att man äter mer än, jag vet inte vad det var, 150 gram kött, rött kött per vecka, så får man större sannolikhet för cancer. Och då blev jag så här, det var inte så bra. Jag äter, och då kollar jag, och då har jag varit en total köttkonsument. Jag käkar ju 500 gram, jag käkar 150-200 gram bara till frukost. Jag sitter ju och käkar ju ett halvt paket kalkon bara. Så att jag bara, och just kalkon också, det är liksom det värsta du kan plocka i det. Kyckling, kalkon och lax, det har ju inte varit ordentlig mat sedan 1940 eller någonting. Mm. Knappt då. Mm. Det har jag redan... Någon gång på 70-talet, alltså långt, långt innan du var född, så började jag tänka på det här, vad de här kycklingarna har levt och vad den här laxen har simmat i för bassänger. Och jag gjorde någon intervju häromdagen och då så tänkte jag på det, att i alla mina böcker och tv-program så den röda tråden varit så här, ska man göra laga mat så ska det göras liksom ordentligt. Med levande, friska, naturliga råvaror som har haft ett anständigt liv, vare sig det är djur eller växter. Plus att gör dem helst efter gamla beprövade medel, sånt som har funkat i flera hundra år, som folk har älskat i 100 år. Det finns en anledning. Det är gott. Och jag är absolut glad för alla nymodigheter som kommer och sånt där. Det finns så mycket som är spännande med att man får ta del av andra världsdelars mat för det första som vi kan göra idag. Men ofta så när man försöker nu är det ju en trend att man ska liksom vegetarisera gamla klassiker. Skräckexemplet var när jag fick någon. Vad heter den här korven med isterband med dillstuvad potatis? Eller gräslöksstuvad eller hur man vill ha den. Så hade de liksom gjort något trolleri där. Va? Du vet. Det är ungefär som att du säger att du ska äta, att du ska beställa något som du vet precis hur du vill ha dina pannkakor. Så får du liksom in en cementplatta. Jag vet inte. Man vet inte. Det går aldrig att lyckas med att göra en klassiker och så skoja till den bara för att det ska vara si eller så. Jag förstår. Det är väl urlöjligt. Men för att återgå till din fråga för en halvtimme sen om någon bra rätt, så finns det en bönsallad som hustrun gör som är med kikärtor, rödlök, persilja,
Mm. Och någon annan quinoa, vitlök och så någon örtdressing. Vad är det mer hon har in? Ja, och så blandar man den där i alla fall. Tomater. Och den finns också med i den här gröna boken. Ines bönsallad heter den. Det är massor med proteiner. Fruktansvärt bra för magen. Och man pruttar mycket efter den i och för sig med alla bönorna. Men den är så otroligt, otroligt fin vegetarisk rätt. Jag äter mycket grönsaker. Jag älskar det. Jag tycker om... Men det är jag äter fisk, jag äter kött. Men jag försöker alltid göra det. Alltid ta någonting som är... Som jag vet är bra. Vi har höns och sådär. Så i morse åt jag ett ägg innan jag kom och träffade dig. Och då var jag matade hönsen igår med skulor ifrån köket. Om du vet vad en skulor är. Det är renset ifrån det man äter. Det man har. Du vet, någon lökkant och någon brödbit. Och det som blir över i köket lägger man en hink och så ger man det till hönsen. Om det inte är... Låter som pyttipanna. Ja, pyttipanna för höns. Otillagad pyttipanna. Precis, men man ger dem inget kött för att det blir de så. Man ska ge vegetariskt, tycker jag. Mm. Men intressant att höra. Jag lägger länk också till den gröna boken. Den rosa och den gröna boken ligger länk här i poddbeskrivningen också för er som vill ropa hem den. Jag själv blir ju sugen på Ines bön, pruttsallad. Den tror jag du skulle gilla. Och alla de grejerna den lät väldigt god. Den lät väldigt god. Ja, den, och jag tycker den, om när man, jag brukar ha den i kylen och den får gärna stå. Ofta blir grönsaker så sagga, speciellt en sallad. Det är inget gott med en fräsch, liksom krispig sallad dagen efter. Det är kört. Men den här, den liksom mustar till sig efter en dag. Den kan stå både 2-3 dagar i kylen. Mm. Så du kan kanske ladda ner det receptet och sånt. Det kan jag rekommendera om du tycker att det är svårt ibland att hitta vegetariskt. Ja, magiskt. Jag måste fråga dig om de här sakerna som jag själv har liksom identifierat, det här med laxen, kycklingen, kalkonen hade jag faktiskt inte koll på. Men skulle du kunna berätta varför man totalt har förstört kycklingen och laxen? Ja, men det är som allt, det är likadant som Amazonas, Google, alla stora som äger allting idag. Du vet ju hur debatten går. Och så vi går mot ett konglomerat med några stora aktörer. Så har det varit väldigt, väldigt länge inom näringsindustrin. Och den har ju, det är ju ett nytt påfund. Jag menar, bara du tappar någonting som de säger, färskpressad juice på flaska. Nej, bara där är det en lögn. Eller en bearnaisesås på burk. Det ska inte ens få heta bearnaisesås. För det går inte att göra en ljummen sås och lägga på burk och ställa en kyldisk. Det finns alltså nästan all mat är genmanipulerad idag och massor med tillsatser och konstiga nummer. Det är klart att vi blir sjuka av det. Fiskarna ligger i bassänger. Kalkonerna, de kan inte ens föröka sig själva utan de blir inseminerade med någon apparat. Sen finns det naturligtvis undantagen, men undantagen utgör ju bara någon promille mot av hela den här industrin. Som är ju också en stor del av den här miljödiskussionen. Så trycker man in antibiotika i dem. Man trycker i tillväxthormoner så de bara växer upp och blir en höna för slakt på 26 dagar. Ja, fort som fan ska det gå. Fort som fan. Ja, och sen ska man tjäna pengar på allting. Ja. Och det där drivkraften, det vill ju både du och jag också tjäna pengar. Så vi kan göra vad vi vill och göra roliga saker i livet som man tycker om. Så det är ju svårt också att sitta och döma folk. Därför att alla... Men framförallt så är det många också... Jag kollade på den här Seaspiracy. Och alltså många av dem som jobbar med allting. De som liksom dödar alla delfiner och allt sånt där. Det är ju extremt fattiga människor. Som de rikare organisationerna och bolagen anlitar. Så att, för dem är det ju superviktigt att göra det här. Att fånga den här. Så att det är samma sak. Det finns sak. Ju byar som har det som deras största inkomstkälla. Att göra vissa sen så är det inte bra grejer, men de, ja. Nej men det är sant Alexander, som du säger. Det är likadant med tjuvjakten i Afrika. När man ska sälja den här hornen som potensförhöjande medel. Och sen så tjuvskjuter de då elefanter i första hand och även noshörningar.
Och så ska de mala ner hornet för att det ska bli någon sorts... Potensmedel till kineser. Potensmedel till kineser. Och, den är så starkt förankrat, den tron, att det ska faktiskt fungera med naglar, malda naglar för att få potens. Snoppen står. Det är ju så satans löjligt så att man fattar ju absolut ingenting. Men jag var i Shanghai och så drog jag upp det. Jag håller på med en klädkollektion. Outdoor clothes. Och så var vi åt japansk där på något ställe. Och så berättade jag det där. Och så sa jag, det är så tokigt med den där idén. Och så synd också. Och det blev knäpptyst runt på. Och då var det folk i din ålder. Ja. Och då märkte jag. Shit. Det här är alltså. Nu har jag fel. Förstår du? Jag har fel vid det här bordet. Då förstår jag. Oh shit. Det här ändrar man inte på första taget. Men det hade man kunnat tagit sånt där noshörningshus och fyllt det med Viagra. Och patinerat det lite grann. Och skickat det direkt. Ja. Nej, och de som då ska gå ut i den här byn. Och trotsa de här vakterna i Krügerparken. Eller var man befinner sig i hela Afrika. Och skydda de här djuren. Då är det en kille i någon by som har fått $1,000. Du vet. Eller något liknande. Då är han kung i byn i 3 månader. Hur ska du få stopp på det? För att dra en parallell till det du nämner. Mm. Så att det är så mycket tokigt. Så mycket elände i världen. Men nu har vi pratat klart om mat och böcker tycker jag. Jag vill berätta en annan grej som jag håller på med. Det som vi var inne på tidigare. Och det är den här brottningen och det som du har gjort MMA där. Och så håller jag på med ett projekt som världsmästarna i brottning har gjort. Jimmy och hans bror Martin där, Lidberg. Mm. Och de skrev en bok som heter Brottabröder. Mm. Och den handlar dels naturligtvis om deras brottarkarriär, men hur de kämpade då med sin idrott i skuggan av deras pappas spelmissbruk. Som var liksom stort. Ena dagen så kom han hem med någon fin bil. Och 3 dagar senare måste han ta nycklarna av frun igen. Och då var det någon ny spelskuld. Då. Och det där kanske låter lite romantiskt skimmer sådär. Men det var naturligtvis otäckt att växa upp i det där. Så det håller vi på att försöka göra en biofilm på. Om pappan, alltså så kallade Taveltompa, som lever idag. Det är... Om alltså spelmissbruket bland annat då? Förlåt? Om spelmissbruket då? Ja, alltså man tänker att det är ju en tidsperiod, 70, 80, kanske 90-tal i Sverige, va? Dels är det ju en annan värld, en annan tid, och det blir ju nu med liksom kostym och epok också. Så det är ju tacksamt ur det perspektivet. Och sen är det spelmissbruk lär ju vara starkare än alla andra missbruk. Ja, det är ju katastrof också. Jag åkte med en taxichaufför för några år sedan och fick liksom smaka på den här världen. Jag själv har aldrig spelat. Men sen så berättade taxichauffören i alla fall att han har precis fått snurr på sin verksamhet, för han hade 2 miljoner hos kronofogden. Och han hade då ringt upp, alltså han hade fått med sig, alltså problemet med det, med själva spelmissbruket, det är ofta att man drar ner alla i skiten på det. Alltså alla sina närmsta. Och man lurar dem, de tror på en. Så att man lånar pengar av föräldrar, av syskon, av alla, bygger upp en värld som bara byggs upp. Man kanske, jag pratade med en person som hade, han duktig liksom säljare, så han sa att alla kommer få 20% tillbaka. Att han håller på att investera i maskiner. Och sen så gör man det här klassiska att du lånar 100 000 av syrran. Du har redan en skuld på 50 000 till en annan. Då betalar du tillbaka lite grann till den så att den känner att den får tillbaka lite. Och sen lånar du någon annan och sen så bara... Så faller allt bara. Det är precis exakt det som det här bröderna skriver om att växa upp med det här och samtidigt göra en stor idrottskarriär med en sån fysisk sport. Du vet ju själv hur
mycket emotioner och det sitter liksom i själ, kropp och hjärta i skuggan av det här. Man förbereder sig för EM eller OS eller VM eller vad det är, och sen så är man mest orolig för att pappan är mordhotad. Mm. Det finns ett drama, en dynamik i berättelsen. Jag kan inte tänka som något annat än som teaterman då, som skådespelare och regissör, att det här är ju en berättelse som har alla de här ingredienserna, lite kasino, lite, du vet, tiden, kläderna, men också ämnet och den styrkan som sitter i den problematiken. Men har du själv erfarenhet av spel? Nej. Ingen i närheten eller någonting sånt? Man känner ju alltid någon som super för mycket och alltid någon som spelar för mycket. Och det finns ju alltid en sån omgivning. Alla känner någon sån, så visst finns det det. Men nej, inte så där påtagligt som jag har någon jättenära som har spelat bort allt de äger och har. Men... Har du någon erfarenhet av missbruk då? Ja, det har jag. Det har jag. Men du, jag, när jag såg dig komma in på, för jag skulle ändå vilja gå in lite grann på din, hur du kom in som skådespelare. Mm. Och jag har en fråga, men innan jag ställer den, kan inte du bara börja hur du fick upp intresset för det? Ja. Du, när man är så gammal som jag, Alexander, då har man fått de här frågorna, du vet, 250 gånger. Så varje gång så känner man, inte så att jag blir så trött på frågan, jo det blir jag ju. Men sen förstår jag ju att nu är jag här och du vill ha svar. Men jag har svarat så många gånger. Och det första jag tänker på, vad fan ska jag svara nu då? Jag den här gången. Och så alltså hör och det, jag mig själv berätta den här. Jag vet precis hur jag kan svara inte, på den här frågan. Och det är ju inte för min skull. Det är så som jag tänker också. För jag vet ju redan det. För jag har ju gjort research. Jag vet ju hur du gjorde det. Jag tänker bara på att alla som det lyssnar är jävligt nu, smart. Och alla som lyssnar nu som inte har en aning om det, och även många som är den här mobilgenerationen som sitter och funderar på, de har sett dig på massa olika saker och sen undrar hur kom du in på det där? Det är för dem jag frågar egentligen. Så att, allt det där begriper jag ju, men jag tänker jag skulle liksom kunna säga någonting som gör det lite roligt för mig att berätta, men jag kan inte komma på någonting. Jag jobbade på krogen som kock, och så ville jag liksom ha applåderna för maten, men det fick ju servisen fick ju det, va? Och så någonstans så kände jag bara att jag var 18-19 och jobbade på innestället nummer ett i Sverige. Där var Klubb Alexandra. Ja, det var Mick Jagger. Det var liksom alla världsstjärnor som kom till Sverige, de kom dit. Och det var mycket skådespelare, artister. Och sen var det hela den svenska liksom konstnärseliten. Och det fanns väl ett behov av att uttrycka mig. Och så tänker du på det här med Roman Polanski när han ville ha mig i en roll och så vidare. Och piraterna och det där. Ja, och då så tänkte jag om han vill ha mig efter att ha sett mig efter att ha jobbat klart i köket, nyduschad i 70 cm långt hår och supersnygg. Det är klart man ska bli skådis. Så där började det, kan jag säga. Och sen blev det där mer och mer på riktigt och olika kurser så där, och sen scenskolan och Dramaten och sen var jag liksom där. Men sen det var den historien du ville höra. Ja, men exakt. Tack för den. Hoppas du inte lider totalt. Hoppas du inte... Nej, det känns svårt nu. ...får magsår. Allt traumatiserad. Men en sak som jag funderar på. En av dina första roller, kanske var den första rollen. Du får säga om jag säger det. Du behöver inte be om ursäkt innan du har ställt frågan. Säg den. Bra. Kameliadamen. Mm. Camelia Damen. Och då var det alltså att du var ju Armand i den... Armand Duval. Och då var det så att du spelade emot... den här historien är ju då att Armand blir kär i en... Marguerite. En Kurdistan, en sällskapsdan, prostituerad. Ja, Camille. Och jag tänkte bara när jag satt och läste, jag har inte sett den pjäsen eller den... Men jag tänkte bara att väldigt speciell roll att spela som en av de första. Där du blir kär i en glädjeflicka, sällskapsdam, prostituerad. Hon dör, du har flera älskarinnor. Och sen ska du spela
allt här? Ja, jag spelar ju inte alla roller. Jag gjorde ju den här unga aristokraten, alltså den här adliga Armand Duval som träffar Camille Marguerite, eller Camille, den här pjäsen heter Camille bara. Och sen är det på en tid där i 1800-talets Paris bland prostituerade där och bordellmamman och ja, och så var det ju redingott eller så. Det var ju vackra, det var ju den här tidens kläder också, var ju väldigt kul att göra. Och jag gick fortfarande på elevskolan, som vi gamla människor säger, på scenskolan i Göteborg. Och det här var under praktiken, så fick jag två stora huvudroller på den tiden. Den ena var ett helt kontrast, det var en ungdomsbrottsling som rymmer från en institution. Och så några misstag så har han ihjäl en plit i samband med rymningen. Och så blir han jagad och över Londons rikingkvarter så att säga. Och sen den här klassiska kameliadamen då, som även Greta Garbo gjorde en gång i världen. Ja, det var roliga saker. Varför kom du in på just den? Och vad roligt att du visste att jag hade gjort den. Mm. Nej, men jag kom in på den, så läste jag lite om den. Och sen så tyckte jag att den lät rätt... Läs boken. Ah, okej. Okay. Läs boken, det är en fin, det är en jättebra bok. Och det finns ju så kolossalt mycket litteratur. Det finns ju så mycket, mycket här i världen som kloka människor som har levt sina liv har tecknat ner på papper. Så att de här slaskdäckarna som görs nu i parti och mut, visst finns det någon bra sån här och där. Men det finns ju så mycket litteratur att läsa. Och det är också ett budskap till de unga människorna som bara går så här hela dagarna och tittar på potatisar som hoppar eller vad det är. Katter som vänder sig om. Det finns ett annat liv. Det finns något större. Det finns något mer. Och det där är frågan om det. Vad kommer att hända? Hur ser det ut om 30, 40, 50 år? När inte ens sådana som jag, som känner mig fortfarande ung och modern, en halv gammal farbror nu. Hur länge finns det liksom kvar några berättelser från? Men är du, det låter som ändå, är du orolig för dina barns framtid och framförallt deras barns? Nej, men jag fick ju barn så tidigt, och med alla vuxna som har vuxit upp med en sån oerhört klok mamma och pappa, så de tror jag kommer att klara sig. Och har de gjort det, så är det väl kanske för hopp även om din generation. Och jag menar, du är en klok kille som gör det här och har huvudet på skaft och relativt insiktsfull för din ringa ålder. Det finns nog jättemycket hopp, men inte ser det så där jätteljust ut. Du pratade ju förut om lite böcker och sånt. Mm. Och skulle du kunna dra några böcker som du har läst som du tycker varit så här, men det här är bra böcker jag vill dela med mig av? Ja, men jag tycker nog att man ska läsa klassikerna. Jag ska inte börja bli så högtraven och säga läs all Shakespeare som finns och Nietzsche och Freud och... Det vill inte vara så jävla jobbigt, men man kan väl läsa de här stora... Börja med de stora svenska författarna, även om... Alla blir ju... Jag kommer ihåg... Jag gillar en sån där lättsinnigt som är lite allersläsning. Som det fanns en författare som heter Lars Widding på 70-talet som var jättestor, som skrev mycket om Stockholm, hur det såg ut då. Speciellt från din trakt, Haninge och Sorunda. Och de här mustiga berättelser, ganska enkelt då. Illustrativt skriven på prosa. Han var jätteutskälld för att han skrev sådana ytligheter. Nu är jag där jag var i början. Att det, allting är beroende av tid. Tid och tidens gång och var man är född. Barn av sin tid. Det är en titel också från en svensk författare. Om det är Fågelström eller Moberg. Det ska jag fan veta. Börja läsa de svenska författarna, läs lite Strindberg, och sen finns det ju alla de stora tänkarna. Och varför inte den här uppsjö, det finns säkert en
10 bra utav de 10 miljoner sådana här tro på dig självböcker som jag tror att du har läst, som har antagligen gått igenom mycket i livet och hamnat där du har hamnat. Det finns så mycket att ta till sig. Men är det någon bok som har påverkat dig mer? Som du har läst som var så här att du har börjat tänka annorlunda eller du har oftast klarat har jag läst, av något lättare? Jag har oftast läst litteratur som har varit i connection med de roller som jag har gjort. Om jag har spelat någon typ av karaktär som det där ligger nära, så har jag försökt att liksom plöja den typen av böcker. Och då kan det ha varit ämnen som kanske inte jag skulle ha valt utanför yrket. Men jag, det är så svårt nu frågan. Om jag fick tänka lite skulle jag säkert kunna lista 10 listor på böcker som har betytt mycket och som jag kan läsa om. Och så där. Det gör jag ibland. Men jag ser också när jag sitter och tittar på filmer, som man tittar ju mycket på streamat nu under coronan och sådär. Jag märker att jag liksom letar upp gamla 70-80-talsfilmer på YouTube och sånt där, som med gamla skådespelare som Albert Finney och de här. Jag såg den här, hur många filmer om Churchill har inte gjorts? Det måste vara ett 20-tal vid det här laget. Gary Oldman gjorde den sista och vann en Oscar. Men det finns en som är väldigt fin. Och det är med Albert Finney och Vanessa Redgrave. Before the Storm, Before the Gathering. Det är mycket med Storm i titlarna där. Albert Finney och Vanessa Redgrave. Det är en riktig, riktig, riktig pärla. Och där ser du Albert Finney i hög form. Som ingen vet vem det är längre. Men vi vet det, som är så här gamla och skådespelare. En av de största engelska skådespelarna någonsin. Mm. Han gjorde också en film som heter Under the Volcano. Som var helt fantastisk. Vad är det som är så fantastiskt med de här? Det är nog anslaget. Det här med att en skådespelare som går rätt in i hjärtat på dig. Du kan liksom inte väja. Du behöver inte fundera på om han är den här personen. Det är bara att ta del av kroppsspråk, röst, blick. Du får hela människan visas upp fullständigt naken i en form. I ett sammanhang. I en kontext, som det så ofta heter idag. Och du behöver bara njuta. Det är det där magiska med konstformerna som målning och ballett och sång och alltihopa. När skådespeleri är riktigt, riktigt bra, så är det nästan det finaste som finns. Wow. Så kan det hända att det är nostalgi också. Att det är återigen, när man är född, vad man är van vid och så. Man är så fruktad. Det är ungefär som att det går inte att förstå skäggen och tatueringarna om man är född vid ett visst tillfälle. Det är så, man är så pluttig i sitt tänkande och så liksom man tittar i fällan utanför den där lilla lådan. Därför man är så fast i sina egna konventioner och sina tankebanor. Man är väldigt, väldigt korkad. Men så av alla roller som du har gjort, vilka roller har påverkat dig mest? Ja, det har några stycken som har varit jobbiga. Jag kommer ihåg det när jag gjorde ju en lite mer liksom ytlig historia som jag blev utskälld för att jag kallade för en såpa, vilket det var, Rederiet. Det var ett jävla hallå när jag berättade om det i mitt sommarprogram. Urlöjligt när det är det. Fan, säg som det är. Det är precis vad det är. Säg inte att det är något annat. Säg inte för fan att det är något annat. Vad blir folk arga på det för? Det är fullständigt apart. Men den rollen, det innebär ju inte att de som är med dig gör ett bra jobb. Det är dit jag vill komma. Jag var en sån fruktansvärt elak människa i den. Det var liksom inte, det fanns liksom inget tak på. Jag vet,
5 våldtäkter och 4 misshandlar bara i de första 2-3 avsnitten. Sen skulle jag... Viggo, ja. Och sen skulle det då jag skrivas ut. Men i och med att jag blev så fruktansvärt populär, du vet, bara du ser det sjuka i det också, så blev jag ju kvar där i 2,5 år. Och från då den här lilla mjuka ingången med ett antal våldtäkter och några misshandlar, då var jag tvungen att bara öka. Ah, shit. Öka, det är som en scream-film. Ja, öka jävelskapen. Så att då... Och jag var ju då precis ganska färsk, inte färsk, men jag hade gått, det var inte så länge sedan jag gått ut scenskolan, så jag var så jävla ambitiös. Det var ju liksom tillbaka till det här med att läsa på, hur är man om man är psykopat och hur fungerar man? Så att jag gick ju så jävla långt in i rollarbetet. Och varenda morgon så, när jag satt i sminket, så tänkte jag, hur ska jag liksom toppa det här satanismen i sättet att behandla andra människor? Hur elak kan jag vara? Och hur roligt kan jag göra det? Och hur underhållande samtidigt? Och sen samtidigt hitta det där extra svarta, äckliga svinet i mig. Vilket jag gjorde fullständigt briljant. Men konstverk. Det är ett konstverk. Men det tog fan på kräfterna. Så det inte kräft. Ja, jag fick nästan cancer av det apropå kräfta, men det var jobbigt. Det var en jobbig roll. Det var i och med att den pågick så länge också. Och sen att jag för fan alltså. Ja, det var tufft. Sen också känns det som att du är så himla, alltså du har ju förmågan att kunna göra det otroligt bra, och det är ju därför som du också verkligen är en av de absolut främsta, och att folk verkligen var det inte så att folk typ hatade dig totalt? Jo, jag kunde knappt gå ut ett tag. Ja, det har jag varit med om. Några, jag hade gjort några andra gubbar också. Bland annat en grej som heter Chock. Som gick en kort serie. Det var Ernst-Hugo Järdegård presenterade ett antal berättelser. Som bara hade med teman som var otäcka. Och jag spelade en gammal fängelsekund som kom ut från kåken. Och så skulle jag leta rätt på min fru. Naturligtvis för att spöa upp en gång till. Och där och satt jag i det där häktet där. Det började med en närbild på det där nätfönstret. När jag bara tittade rakt fram liksom som Hannibal Hector. Och sen var jag ute och började jaga henne. Och den där gick på tv, och så kom jag gående på Trosa torg dagen efter den hade gått. Och då var det ett par som gick förbi mig på torget där. Och jag såg att de hade sett den här igår. För de tittade på mig och de studsade till, förstår jag. De gick liksom åt sidan. Och sen den blick de gav mig båda två, den var så fylld av avsky. Ah. Så den kunde ha smält ner ett stearinljus på en sekund. Och då förstod jag ju direkt vilket fruktansvärt bra jobb jag hade gjort. Och samtidigt blev jag så förtvivlad över att de inte bara sa så här: fan vad du var otäck igår, men tack ska du ha, vilket bra rollarbete. Nej, det var bara, jag såg bara deras totala avsky. Och jag vet ju att jag lyckas då. Men vad fan, då är det skönt med kollegor, för de säger ju direkt så här: fy fan, vad äcklig du är, kanon. Tack ska du ha. Ja. Men jag tror att vanliga människor är lite så här att, jag vet ju själv att när jag satt och kollade på det där, jag var ju inte svingammal då, men man var ju, man drömde ju om dig lite grann. Du har nog haft såna roller som att du har kommit in på folks liksom drömmar. Ja, men jag försöker ju göra den så trovärdig som det går. Hur långt jag lyckas kan andra bedöma. Men det har alltid varit min ambition att om jag ska göra det här så ska folk kunna tro på att det är sant. Men jag tror väl så här att om man ser dig i en sån där roll i 2,5 år, så tror man att, alltså, om du inte är psykopat själv, hur fan kan du göra den rollen på det sättet? Man får leta. Du har en liten psykopat i dig. Du har ju för fan hållit på med MMA, jävla tokskalle. Alla har vi det. Ja. Alex, alla har vi en liten jävel där inne. Men vi har också en längtan efter bekräftelse, kärlek och ömhet. Och så kan vi göra goda saker. Men är man yrkesman med någonting? För fan, är du snickare? Kan du väl inte lämna en stol som ser ut som ett plockepinn? Och är du skådespelare, så gör människan... Gestalta den människan som finns där på pappret och addera gärna dina personliga erfarenheter. Det är så fint skådespeleri görs. Men är det några gånger som du antingen har bromsat det för att du var så här, men nu blev det fan liksom, det är lite tufft ändå att volta 3 barn i rad på. Ja, nu var det inga barn.
Jag drog bara dess yttersta grej. Om det är något läge som du varit såhär, shit, det här var nu... Antingen att du har gjort det och du bara, fan, det här var lite jobbigt faktiskt. Eller att det är någonting som har kommit fram på förslag som är så, ah, fan, det där var nog över gränsen alltså. Som jag har gjort i scener. Ja. Nej, men då blir det ofta en diskussion så där yrkesmän emellan, regissör, skådespelare, kollegor, vad fan har skrivit det här, varför det är så? Då blir det en diskussion liksom innan man gör det, tror man, känner att det här är så jävla dumt skrivet, eller det här är så fruktansvärt liksom otrovärdigt. Då tar man oftast den diskussionen efter, så att nej, det tycker jag nog inte. Så det man gör där, det är en överenskommelse mellan liksom texten och medarbetarna, regissör och kollegorna då. Sen kan det vara mer eller mindre bra. Om jag hade gjort den där Viggo till exempel i en liten fin film eller så här, då är det ju en guldbagge. Direkt. Mm. Men när du gör den i en såpa, som man inte får säga att det är, då får den inte riktigt samma cred. Så ser det ut. Men nu, det här är ju då den fortfarande det inte fanns, det som vi har idag. Det är ju också en annan tid, får man inte glömma. Nej, men tänk om den här hade varit made by Netflix. Det hade ju varit på den här tiden. Ja, ja, definitivt. Definitivt. Så att då hade det blivit då hade det ju varit större än film. Mm. Ja, så är det. Man är född lite för sent. Annars hade man kanske varit där ute i världen där alla... Det är roligt med de unga, svenska, duktiga människorna som jobbar utomlands nu. Det kan jag känna lite sorg över, att jag var liksom... Alltså jag var lite för gammal för det. Jag vill fortfarande med, men det... Mm. Nej, men du känns ju som att du har ju allting för den ultimata Hollywood-rollen. Ja, tack ska du ha. Jag får ta bort struttuttarna och bilringen först, men... Men en sak som jag vill gå in på är ju att alla som lyssnar på det här och själva är skådespelare eller vill bli, vad skulle du ge för tips till dem för att göra sina roller så bra som möjligt? Det är så många faktorer, som ett pärlband av små ingredienser som gör för det första att man väljer att bli skådespelare, men att göra det liksom bra, det är väl bara gå till sig själv och den där gamla slitna grejen, men vad skulle jag göra i Mr. Smith eller Mrs. Smiths läge? Hur skulle jag göra det här? Det är många som säger, min karaktär skulle aldrig göra så här, säger en del. Det är det dummaste som helst. Sätt min karaktär i en källare med tre gubbar med k-pistar runt dig. Vad skulle din karaktär inte göra då för att överleva? Det är liksom, utgå från dig själv. Och sen får man ju förfina det, till exempel. Jag menar, är du kolgruvarbetare? Är du ju en viss kostym och en viss kroppsbyggnad och en viss sätt att tala och föra sig. Och spelar du en Wall Street börshaj i New York på 70-talet? Är du en annan kostym och ett annat tal? Eller en engelsk godsägare på 1700-talet? Det är ju så mycket betingat av inramningen. Men sen i inramningen så måste man utgå från hur man tänker och vad man själv vill göra och hur man känner i situationen. Det är svårt det där med att berätta för unga skådespelare vad man ska göra. Man är så fullt upp och försöka ta reda på det själv. Och fortfarande. Det var ju inget särskilt bra svar, men jag kan inte säga det på ett bättre sätt. Det kan säkert mer. Om du skulle få ta bort någonting som du har i livet idag och lägga till någonting, vad hade det varit? Jag skulle vilja ta bort någonting. Det som jag just sa om hela den här grejen. För efteråt när du kommer ha med det här i det här klippet, så vill jag att du tar med det här jag säger nu. För nu kommer då de drakarna och alla andra medier. De kommer göra stora utklipp om det här. Och dra upp det och göra rubriker som skäller ut mig. Offentliggöra och hänga ut folk. Tror du det? Ja, det ska inte förvåna med ett dugg, för så funkar. Eller så är det så mycket etersmatter i luften nu så man har inte tid med det.
Men då är det ofta att jag litar på att du, Alexander, kommer att göra den här i min tjänst och din tjänst, att inte utsätta mig för att bli skadad utan låta mig tala till punkt, så att ingen kan komma åt mig och såra mig. För det har jag ofta blivit i intervjuer, därför man gärna vill dra ut den där grejen. Och gör inte du det, så kan du ge dig fan på att någon annan gör det. I det här. Därför så är det här skitpratet som jag har nu efter också bra att ha med i den här podden. För då kan du så här lyssna klart. Men din fråga var om jag gjort något bra eller då, vad sa du? Min fråga var det om, för det första vill jag bara säga för den grejen så här att det är väl en skillnad för många saker, men jag har inget som helst incitament att du ska dyka upp på Aftonbladet Expressen med någonting kort och sen ska man slakta dig. Nej, det är, men så här, det gör de ju ändå. Det sker ändå, ja. Absolut. Men det är också en skillnad om jag hade det som incitament. För att då hade jag byggt mina frågor på att försöka dra ur dig saker som... Nej, men det känner jag att du inte gör. Jag bara talar om hur verkligheten ser ut där ute. Nej, men jag vet, det är vidrigt. Och jag har också varit med i flera drev. Och det är ju... Det är svårt att inte må dåligt av dem. Så att, och sen så när man tar ur saker i sitt sammanhang också. Det är ju liksom vidrigt. Jag har ju inte läst på tidningar eller kollat det sociala medier. Men ändå så sipprar det ut och fram och igenom. Och så är det någon telefon som ringer som ska göra någonting. Nej, men till den frågan då. Så här att, om du får lägga till någonting i ditt liv. Och ta bort någonting i ditt liv. Vad hade det varit? Ja, det är så jävla personligt. Så jag vet inte om jag riktigt kan svara ärligt på det. Jag försöker ju ofta svara så där kolossalt uppriktigt. Men jag ska väl kunna göra någon sorts... Tänk med hjärnan, karljävel. Det hade varit roligt... Det hade varit roligt för att göra en internationell karriär. Det tycker jag. Och det är kanske inte för sent. Men jag springer ju inte till Hollywood och knackar dörr idag. Det finns ju inte på kartan. Det är en sak som jag skulle vilja göra. Det kan fortfarande ske. Och något som jag tar bort, det är så jävla mycket. Kanske att jag ska lära mig att behärska mitt temperament lite mer. Jag blir så jävla irriterad och arg på saker ibland. Och det beror på att jag har sånt rörligt inre känsloliv. Men det brukar oftast resultera i att den som mår sämst i de här grejerna när jag blir liksom, när jag är så här jobbig och bråkig, det är ju jag själv. Så jag önskar att jag skulle kunna lära mig lite mer om... mitt inre. Men det är ju svårt att ändra på saker som man redan har gjort. Kryptiska svar, men... Ja. Men någonting som... om man skulle prata med någon som hade varit... som hade varit kunnig på det här, på olika delar, så hade de svarat dig på den frågan. Dels så hade de säkerligen sagt att du ska sätta dig och andas och meditera varje morgon någon halvtimme. Men det är det indirekt du också gör när du går in i skogspromenader. Det är att få det här totala lugnet och vara ja, då ska man inte, man ska inte ha med sig någon mobil då. Man måste gå där. Men sen så har du... alltså är du tillfreds med alla dina synder? Jag jobbar med det. Ja, jag jobbar också. Jag får säga så här, jag jobbar också med det. Det är säkert någonting som alla jobbar med det. Men är det några saker som naglar sig fast i mig, så är det saker man har gjort mot andra människor i sitt liv som man fortfarande själv inte riktigt har kommit över. Nej, och som man inte förlåtit sig själv för. Nej. Och den är ju den största... Liksom, och mycket av de där sakerna är det bara man själv som också som bär. Ja, man är den som bryr sig om det mest. Yes. Och varför? Och det är en tung ryggsäck att bära. Så i många intervjuer som jag har
Jag satt i någon intervju för några veckor sedan och sånt där. Då frågade jag just om de här grejerna också. Jag kommer inte ihåg vad jag pratade med. Men jag pratade med någon som jag frågade om hur ska man förlåta sig själv? Mm. Jag tror inte jag fick något vettigt svar på det. Nej, men det är lika jävla krångligt och gåtfullt som livet självt. Ja. Det är lättare att förlåta en annan person faktiskt. Än sig ja, själv. Ja. Det är mycket lättare. Ja, ja. Mycket lättare. Jag håller med dig. Mm. Har du något, du har reflekterat över det här, men har du kommit fram till någonting? Hur man ska gå vidare med sig själv eller sitt eget bagage? Eller förlåta sig själv? Ja, det, ja, även om man har blivit en bättre människa och inte begått några synder på herrans massa år, så sitter det kvar. Då måste det finnas någon sorts preskriptionstid. Jag menar, till och med för mord så kan man bli utsläppt eller dråp och sånt där. Men gamla synder kan man ha på älta. Men det var någon som sa till mig, du ja, går och tänker på saker som hände för 30-40 år sedan, då kanske du behöver gå och få hjälp. För fan, gör någonting åt det. Ändra på det. Mm. Annars är man ju fast i ett ekorrhjul. Och sen vad det beror på att man är fast i ekorrhjulet, det är väl snarare de sakerna som man bearbetar. Det är ju vanlig psykoanalys. Alltså vanlig psykoanalys. Men det är väl bara det som livet är. Inte så jävla lätt. Nej. Det är krångligt. Det är svårt och det gör ont. Ja, livet är ju ett lidande som man... Ett kontrollerat lidande. Ja. I många fall i alla fall. Ja. Nu är det klokt. Mm. Tack så mycket. Nej, men det är intressant att prata med dig. Sen, är det någonting som du vet idag då, som du hade önskat att du visste för 30 år sedan? Ja, det är ju typ allting. Jag vet inte, det går långsamt också. Man lär sig ju inte så jäkla mycket. Man är ju ungefär den här gamla Perre från Hökarängen. Fortfarande. Det är svårt att bli någon sorts... Ja, det. Jag tycker inte det heller. Jag tycker det går långsamt med intelligensen och mer kunskapen. Men något kanske händer med en. Men är det någon som har sagt någonting till dig under alla år som du har tagit med dig som ett mantra eller en lärdom, eller som du har liksom från den här situationen så har du tagit med dig det här? Frågan är då bästa lärdom du någonsin fått, men det vill jag bara försöka förtydliga den lite grann. Jag hörde en bra grej här om dagen. Det var bara, jag vet inte fan, jag skulle köpa en korv eller handla en tidning. Jag kommer inte ihåg vad det var. Det var bara någon som sa, kom i slang. Så sa han så här, du kan sälja vad som helst till vem som helst. Men inte hur som helst. Mm. Det var inte något stort epos precis inom rymdens filosofi, men det var en liten kul grej. Mm. Du kan sälja vad som helst till vem som helst, men inte hur som helst. Det är kanske därför de är så bra, de här spelmissbrukarna, på att sälja in. Du ser vad komplicerat allting är och hur allting hänger ihop. Det ja. Är så... Men jag önskar jag kunde komma fram med en sån här riktigt bra sanning om vad som har hjälpt en i livet. Och vad som har gjort det. Det är naturligtvis många små saker varje dag. Ja, men det blir ju så. Mm. Har du någon, nu när du sa sanning, så är det någonting som jag kan tycka är väldigt intressant också. Så här, det är ens egna sanningar. Alltså att någonting som har... Vi säger exempelvis att om man är 15 år gammal, en tjej kommer fram till en och säger... Du är så jävla ful. Så kan det vara så att den sanningen hänger kvar i en hela ens liv. Att man själv då tycker att man är mindre värd eller ful. Eller att man inte fick bekräftelse av sina föräldrar eller vad som helst. Har du någon sanning från ditt liv som du har brottats med under åren? Som har varit en sanning som var tufft att förstå att det där är inte sant?
Någon som har sagt någonting. Ja. Det kan vara någonting som du har... ja. Det kan vara någonting. Det kan vara någon som har sagt något. Det kan vara en händelse som har skett. Det kan vara vad som helst. Men jag undrar bara om det är det någonting som du har jobbat med sedan barndomen? Som... Nej, men när jag var liten så hade jag så liksom, liten näsa. Sen har den vuxit lite. Men jag var så plattnäst. Så jag blev oftast mobbad för att jag... liksom apan och såna där saker. Så att jag kommer ihåg så här 12, 13, 14 när det är som värst liksom när man börjar och då kommer jag ihåg att jag tryckte så här på näsan för att alltså jag trycka ut den så att den skulle bli större, va. Det var ju frenetiskt att liksom att den skulle växa. I samma läge var jag kär i någon enormt gammal kvinna. Hon var 14 och ett halvt. 15 kanske till och med. Och så stötte jag på henne när jag hade gått och tryckt där. Då säger hon så här, vad fan, vad har du gjort med näsan? Så säger hon, är alldeles svullen. Så jag, du var mycket sötare förut. Så att där fick jag ju liksom, eller om hon sa att du var mycket sötare förut, men det var liksom, det var nog, det sa hon nog inte ens. Ja, eller så gjorde hon det. Ja. Hur ser framtiden ut för dig nu? Vad kommer fokus vara? Ja, men nu ska det bli lite sån här... Jag kom på att jag ska göra en ny bok också. Men jag håller på... Får jag berätta en grej? Att jag håller på och gör en serie med... Det har ju blivit så mycket sån här utomhusaktiviteter nu. Och jag gillar ju det här friluftslivet och promenera och gå. Och man behöver inte jaga och fiska som jag också älskar. Men jag har tagit fram några kläder som går under mitt namn och tillsammans med Orderfors nere i Småland. Så jag gör en sån klädeskampanj och sen så gör jag en bok och så har jag en ny bok som hänger ihop med det här lite utomhuslivet som kanske kommer att bli av också. Då blir det nummer 12. Sen har jag det här filmprojektet som jag berättade om tidigare. Och sen har jag ytterligare ett filmprojekt som jag ska göra pitcha på måndag. Sen ska jag väl bara leva livet och så försöka hitta någonstans att bo. Och jag skulle vilja kanske köpa något. Är du bostadslös? Nej, jag har ju nej, men jag skulle vilja ha en liten gård någonstans. Och sälja det där i Karibien. Är det för att du aldrig är där? Eller är det, underbart. Det är underbart, men det är lite för långt bort. Och det är alltid väldigt mycket saker att göra när man kommer. Och man har liksom inte koll på prylarna. Det är en lite stressfaktor. Det är dyrt och långt att åka dit. Och sen så är det alltid något som ska fixas och göras. Och det är rätt stort. Så det vore skönt att få lite... mindre grejer att hålla på. Ägandets helvete, eller vad det man brukar kalla det för. Nej, men det är ju så alltså. Ju mer saker du har, ju mer problem. Ja, det är bara, man ska inte ha så jävla mycket grejer. Nej. Man får göra det enklare, och det är väl hela livet att man ska försöka göra saker lite enklare. Inte krångla så förbaskat, och inte vara så rädd, och inte vara så sträng mot sig själv. Och försöka vara snäll. Inte bara mot andra, men mot sig själv också. Vad vill du ha att ställa någonstans? I Sverige eller? Drömscenariet var att ha en liten gård med en liten plätt jaktmark på. Det ska vara lite mark på. Jag tycker ju om det. Och sen så kanske ett ställe i Europa. Typ som du, Marbella. Eller det behöver inte vara Marbella. Men jag gillar Italien, jag gillar Frankrike. Och de här. Där det är lite varmare, lite tidigare. Nej, men det är ju faktiskt väldigt härligt. Då skulle du ha hängt med här. Det finns en så här, för någon vecka sedan så åkte vi till ett så här, vad heter det? En pinja? Nej, vad heter det? Nej, jag kommer inte ihåg. Men det är en gård då med bara ekologiska... Hacienda, eller vad heter det? Pinja. Du är nära där. Ja. Jag fattar vad du menar. Det är liksom en gård med bara ekologisk... Finka. Finka är det, helt finka. Rätt. Det är det så häftigt. Bara att man kan gå där och du kan gå runt och plocka vattenmeloner.
och sen är det jordgubbar och det är mangos och det är avokados och så går man runt där och allt bara är så här också så här generationsmässigt. Uh-huh. Att de har jobbat på den där, deras föräldrar jobbar på den där gården och sen uh-huh. åker man dit och kan köpa och sen så är det ju fantastiskt. Mm. Sen så går man och ska få något ekologiskt i affären, sen så hittar man något bara så här någonting. Mango kostar 80 spänn typ, så går man runt där och nej men det är precis, det är väl det som kronor, många typ. Ungdomar och du och jag och vi alla, man älskar ju det där och när man, oavsett om man är i Sverige utomlands och man ser att det är någon gammal gård och sådär och så ser man att det ligger lite rovor eller något lokalt vin eller vad fasen det kan vara, man blir ju superglad att få den här närheten, så att det är väl det. Jag skulle gärna ha något ställe där borta i Sydeuropa. Och ha just jag gillar ju trädgårdsodling. Man gillar ju oftast, vi är ju ganska lika vi människor. Vi gillar ju, det är ju ingen slump att alla ska bygga växthus. Och det är ingen slump att alla vill ungefär samma saker. Det är ju för att vi de flesta människor gillar ju det lugna, fina livet. Och titta på sina plantor som växer och går och vattnar lite. Det är bara, det är så kort i Sverige i och med att det är så kallt för det mesta. Mm. Så att det är väl lite bortskämt i och med att jag har då jobbat och slitit och lyckats skaffa ett ställe i Karibien. Men var sak har sin tid. Jag skulle gärna vara borta i januari, februari när det är riktigt kallt där. När den bästa jakten är över. Men då kan man faktiskt hyra någonting och kanske välja ställen. I den bästa av världar, om man får önska ett drömscenario. Men sen, jag vill ha ett ställe i Sverige och så... Och sen någonting nere i kontinenten. Inte så olikt resten av mänskligheten. Stort tack att du var med, Per. Ja, tack. Det var roligt att prata med dig. Jag lägger in dina kokböcker. Jag ska själv testa den här bönsalladen. Det ska bli spännande. Mm. Det ska bli väldigt. Det ser jag fram emot. Så lägger in kokböckerna i poddbeskrivningen också. Det är som vill testa dem också. Ja. Ska jag göra. Stort tack att du var med, Per. Ja, tack ska du ha. Varmt välkommen Sara Lindholm från Swedbank. Och då ska vi ju prata om hur man kan sova. Eller hur? Absolut. Ja, hur man kan sova i alla fall lite bekvämare. Någonting som jag har nu efter jag startade nog mitt första bolag för kanske 12-13 år sedan där någonstans. Någonting som har varit den konstanta ångesten, det är ju så här, nej men hur ska det gå med pengarna? Har man råd att ta ut lön själv? Har man råd att ge ut lön till anställda? Sen vet man att det kommer stora fakturer och bara så här, allt det där. Och sen tänker man så här, worst case scenarios på allting och sen mår man bara piss. Mm. Återkommande genom alla åren. Mm. Jag antar att du har stött på ganska många med samma tankar. Absolut. Jag tror pengar är det som oroar flest personer. Där handlar det väl om att få bättre koll. Och om man har koll på sitt kassaflöde, att man vet att jo, men jag kommer få in pengar då. Vad har jag för stora betalningar som ska ut? Så man inte ligger och oroar sig över just kommer det räcka till lönskatt. Jag ska betala leverantörerna, banklån och så vidare. Så här är det ju viktigt att förstå sig på sitt kassaflöde. I våran internetbank kan man ta hjälp av företagskollen till exempel. För då får man lite framförhållning som man kanske kan känna sig lite mer trygg med. För de lite större bolagen så kan ju ekonomiavdelningen skicka en rapport. Kanske veckovis eller månadsvis. Bara för att man ska förstå hur ligger vi till och hur mår bolaget just nu. Behöver jag oroa mig eller behöver jag ta några actions på det här? Så det handlar väl mer om att lugna och få koll skulle jag säga. Men sen är det andra saker som personal tror jag också många oroar sig för. Vad händer om någon nyckelperson lämnar? Kanske tar med sig de största kunderna. Så här gäller det ju att ha bra marknadsvillkor, kunna behålla personal så länge som möjligt. Och här kan det ju vara bonusavtal eller om man kanske ska ha rätt pensionsavsättningar. Många tänker att nej men,
unga personer kanske inte bryr sig om de får en pensionsavsättning. Men jag vet att det är många där ute som kan välja bort företag på grund av en sån sak. Så tänk kring personalen. Det är ju oftast den viktigaste resursen man har. Behåll dem så länge som möjligt. Och sen så kanske vara lite snäll mot sig själv ibland också. Att inte tajta till alla deadlines, eller att man kan ha lite headroom i, om man tänker att man ska starta en ny verksamhet eller man ska bygga en ny fastighet. Ja, men räkna inte med de intäkterna att ja, men om 3 månader så står huset där och tickar intäkter. Det kanske snarare är om 6 månader eller ännu längre. Om du ska in på en ny marknad, det tar tid. Var lite snäll mot dig själv så det inte blir den här pressen hela tiden och oron. Helt rätt. Så himla bra. Jättetrevligt att prata med dig, Sara. Stort tack att du kom hit. Tack.